Idag är det torsdag. Man får inte prata. Då ska alla komma och prata. Ja. Ja, ni tänkte jag skulle filma er. Morgonmys. När jag sätter mig på golvet, då kommer ju ni komma till mig. Allihopa. Det syns ju inte ni. Då blir era familjer jättebesvikna ju. Ville som måste tvättas. Tvättas av efter nattens bravader. Även om de är jätteduktiga för att de bajsar där. Sen kan det komma kiss lite varstans. Men de bajsar på tidningarna. Som ni ser. De har tänder. Ni vet hur man använder dem. Eller hur, Elvin? Ronja. Aj. Det gjorde ont. Men upp mig i skinnet. Vet ni vad? Ni kan inte bita på mig allihopa. Vet ni vad vi kan fixa? Vi kan fixa morötter. Det kan vi fixa. Ja, man kan inte hoppa ner sådär. Kolla här då. Ekologiska morötter, såklart ekologiska morötter. Ska jag inte ha någon, tante? Äta på dem själv. Jag kan inte bara hålla åt dem. Och Selma älskar morötter. Kanske de äter ju inte upp dem, Selma, så du kommer få. Du får dem när de är lite begagnade. Foppatofflor, jättebra. Så man slipper kliva kiss. Bajs. Med fötterna. Slipper bli biten på också.
Men vet ni vad? Det finns en till alla. Var tog din morot vägen? Här. Här. Det är Ville. Det är Ville. Busy på morgonen. Du har inte upptäckt morötterna än. Elvin, han äter morot. Eller gula rötter. Gula rötter, som de säger i Norge. Det är bra att öva på norskan. För det är vissa som ska flytta till Norge. 3 stycken faktiskt. Då säger man gula rötter, Selma. Du tycker om gula rötter? Det älskar du. Du kanske får känn. Ja, men så här då. Så här då. Gott. Det är ett hårt liv att vara valp ibland. När syskonen biter den i öronen. Svansen. Gör det ont? Och så himla gulliga. Jag hörde nu på morgonen att de var vakna. De bara höll bara på lite. Eller hur Siri? Idag ska du på besök. Idag ska Siri på besök av sin familj. Du vill så gärna ha morötterna sen, va? Ja. Undervisning. Ja, undervisning. Selma. Hon älskar morötter, som sagt. Så ser det ut.